Onsdag. Vi ska öppna en ny lucka. Och idag är det onsdag. Onsdagen den 15 december är idag. Oj, oj. Den här dagen kommer det gå jättebra att hitta luckan, känner jag. Sånt kan man känna på sig faktiskt. Så är ni beredda så hjälps vi åt. På klara, färdiga och gå! Nu är det dags. Här kommer dagens lucka. Hej! Idag ska vi spela lite jul. Danser, jullekar. Och vet ni, i varje en av dessa 7 låtar vi ska spela så finns det ett djur. Nu får ni lyssna noga och se om ni hittar dem allihopa. Thank you.
var 7 visor. Hittade ni 7 jul? Hej då.